Nej, nej, nej. Vi har ju en plan på att Gustav inte ska klara sitt uppdrag på grund av att de gjorde så att Stella inte klarade sitt uppdrag. Tack vare att de gick och plockade blåbär, gick och badade i 3 timmar och myglade. Så det känns som att vi vill ge tillbaka lite grann. Men jag personligen tycker att det är fel, har jag kommit på nu. Utan jag tycker att vi borde försöka klara uppdraget så vi får det bättre här på farmen. Det är väl bara bra. Är du redo att bli vald eller? Ska inte vara med hela, så vi är ju en grupp, men vad fan. Ska hålla er handen hela tiden. Alltså det är klart att vi har planer i våran grupp. Men jag sa det till de andra att vi får vara lite tålmodiga. Och vänta tills första kämpevalet är gjort. För att vi vet inte vem Gustav ska välja än. Men ursäkta då, förlåt för att jag jobbade igår. Det var inte meningen. Nej, du får jobba lite mindre idag. Mm.